Känns det skönt? Det är skönt att den här dagen är över, men det är naturligtvis inte roligt att ha fått åka ut. Men det är så det är. Det är en tävling och samma häst och liv. Och den här gången blev det vi. Du säger att det är lite skönt. Har du varit lite pressat idag? Har du haft det här på känn eller? Nej, det har man nog haft lite varje dag, för alla är så himla bra. Det är ju några som ligger i toppen hela tiden, men sen är det väldigt, har det varit väldigt jämnt under toppen. Alla har presterat så himla bra hela tiden, så att det har varit väldigt osäkert vem som ska åka ut. Som Tony förra veckan var ju helt oväntad, han var ju jättebra, så att det är så det är. Så är det. Och hur känns det då? Förutom skönt. Är det inte lite tråkigt? Jo, det är klart det är tråkigt att inte få dansa kvar och få lära sig mera danser. Det är tråkigt. Jag förstår det. Men du sa ju precis som i live TV4 här att det var varit mycket skit. Nej, det har jag inte sagt. Var det kanske var Jessica? Verkligen inte sagt. Alltså så här skit. Jag vet inte vad om det kanske var Jessica som sa, då struntar vi i det. Ja, då struntar vi. Ja. Jag har aldrig sagt. Nej, men du, vad ska du göra nu då? Nu ska jag ta tag i, jag gör ju 7:30 hos mig och så ska jag gå på några auditions och så sen så... Auditions? Ja. För vad då? För några filmer och sen så ska jag göra allt det andra som jag gör i mitt arbete. På minuten, 7:30 hos mig och skriva lite och föreläsa lite och sådana saker. Men nu blev jag nyfiken, skådespeleri alltså? Ja, men jag är ju skådespelare. Men vad är det du ska köra nu? Va? Vad är det du ska göra nu? Jag 7:30 hos mig. Ja, men alltså jag tänker för skådespeleri och auditions. Jaha, det är för film. Ja. Det är ju som med auditions, man kan ju inte säga det. För det är ju ingen som vet om man får det överhuvudtaget. Så det får vi se. Mm. Om vi tillbaka till Let's Dance, finns det någonting som ni hade kunnat gjort annorlunda? Nej, jag är ingen sån där som tänker på bakåt eller framåt, utan det som är, det är. Och det har varit fantastiskt att få vara i nuet. För när man dansar så är man i nuet, och det har ju Mark hjälpt mig med.